Nu inviger vi en ny hundläggplats i Skarpäng. I Täby finns det fler än 5000 hundar. Och det här är den sjätte hundläggplatsen som kommunen nu inviger. Den erbjuder två delar, en för mindre hundar och en där alla är välkomna. Det finns agilitybana och sen finns det såklart sittplatser för mattar och hussar. Välkomna till Hundläggparken i Skarpäng!